Bad, var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Nya här, hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat adventskalenderöppningar, hauls, unboxings, testarvideos, pysselvideos, sångvideos, vloggar, recensioner, med mera. Så låter det intressant, så får ni jättegärna prenumerera på min kanal, så skulle vi bli jätteglad. Och jag hade tänkt att göra en ny unboxing-video nu denna torsdag. Den här gången hade jag tänkt att unboxa lite mer mini brands, och det här är från matserien då, serie 3. Så tre såna här blind balls har jag här som jag ska öppna. Så vi börjar med videon helt enkelt. Och alla de här har jag köpt på Netia. De finns på flera ställen. De finns även på Maldur tror jag också. Och ÖB också tror jag. Så att vi börjar helt enkelt. Så får vi se om vi får några ovanliga minibrands. Nu har jag ju inga alls från den här serien. Så att alla kommer ju vara bra just nu då. I början. Jag har bara... Jag har en hel del här från Toy Mini Brands här. Det här är några av dem som kommer från Toy Mini Brands adventskalender som vi öppnar nu här i höstas. Då. Tänkte jag lägga in lite av de här Mini Brands i den lådan. Så jag tappar bort dem. De är ju så små så. Det ska vara dags för en unboxing-video helt enkelt. Jag har inte gjort någon unboxing-video nu på några veckor. Jag tror det är 3 veckor eller något sånt där. Så det är, de har 2 lager plast här. Att, det är tur att det finns en sån här rivremsa som man bara drar här. Det lätt med en del. Alla såna här blind bags och sånt har ju inte alltid det. Men då får man liksom ha velat sagt så. Om de inte har det. Så tar man också bort den här lilla grejen som är i mitten här. Den håller ihop hela bollen. Man tar bort den här. Ganska hårt, tror jag. Sen bort den. Och sen bla. Då åker det ut som en apelsinklyfter, tror jag. Så vi börjar bara med ett av de här små sektionerna, eller facken, om man ska kalla det. Så i det första facket här så har vi Pure Vanilla Extract. Ser ut så. I nästa fack så har vi så här. Dammdans. Det här ska föreställa någon sorts godis tror jag. I nästa. Tredje facket här så har vi följande. Ska vi se. Ah, Mini Brands. Matpåsar. Små söta papperspåsar. Sen i det fjärde lilla facket här så har vi, ska vi se. Det här är för något roligt. Det här är Warheads. Super Sour. Ska jag föreställa något sorts godis också. Och den femte och sista i den här bollen är följande. Vi ser. Ah, det ska föreställa en liten ost. Babybel. Och sen har vi även samlarguiden här då. Det var den första bollen. Boll nummer 2. Den här remsan går av ibland. Nu ska jag se. Där har vi den. Sen på andra plastlaget. Nu gick den också av. Shit. Ja, ja. Se.
Jag älskar minigrejer, så det passar verkligen bra för mig att samla på minibrands. Dra av den lilla plastgrejen i mitten här. Och så, voilà! Okej. Okay. I det första facket i den här bollen så har vi... Vi har en till samlarguide. Sen har vi en till Wareheads godis fast i påsform. Jättegulligt. Andra facket här då. I den här bollen så har vi... Ska vi se. Ah, titta! En miniversion av PES. Det är godis jag känner igen. Fanns till och med redan när jag var liten faktiskt. Okej. Okay. Tredje facket så har vi i den här bollen. Oj, gud. Nu är det väldigt grupp. Öppna den här. Ska vi se. Jaha, det är den som man bygger ihop. En sån här vagn som man bygger ihop. Så den väntar mellan. Jag kan dra bort den här. Jag går undan den. Och sen i fjärde facket här så har vi HP-sås. Jättesätt. Och sen ska vi se här. I sista facket i den här bollen så har vi... Chicken Wings. TJ Fridays. Det var boll nummer två. Jag ska ta och lägga undan de här minibrands som jag öppnar innan jag öppnar boll nummer tre här. Vi får undan dem. Så det är väldigt bra att ha små lådor eller större lådor att lägga alla minibrands i som man samlar på det så att de inte försvinner. Så. Och så har vi boll nummer tre då. Och sista bollen här. Jag ska försöka köpa till fler som här sen. Eller? Nu går den av igen här. Nu ska vi se. Oj. Gud vad den har knepat den här gången. Och så har vi också det andra plastlagret här. Oj. Men gud vad så irriterande den här drivlam som går av på mitten. Ursäkta, det kliar lite. Så. Voilà. Oj, nej, jag måste ta mig. Så. Voilà. Då ska vi se det. Fack nummer ett här då. I boll nummer tre. Har vi. Stubbs. Jag vet inte riktigt exakt vad det här ska föreställa, men ja. Kan ju inte riktigt alla amerikanska produkter om man säger så. Nästa är någon sorts tomatsoppa tror jag. Heinz, det man kan känna. Och sen i fack nummer tre, i den här sista bollen. Oj, då har vi en dubblett redan här. Hoppsås. Fjärde facket. I den sista bollen. Så har vi, ska vi se. Nu har vi någonting nytt här. Oj.
Warheads igen, fast i en annan form. Och så samlarguiden då. Och sen är det femte och sista facket i form nummer 3. Så har vi... Honey bunches of oats. Det är någon sorts flingor tror jag ska föreställa. Så det var denna mini brands unboxing. Hoppas att ni tyckte det var roligt att titta på. Om ni gjorde det så tryck tummen upp. Kommentera något snällt här nedanför. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och tryck på notiser här nedanför så får ni en notifikation varje gång jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Följ mig jättegärna även på Instagram och TikTok. Jag skriver allt det här i beskrivningen under varje video vad jag heter på de sociala medierna. Så ni lätt kan hitta mig. Och där uppdaterar jag i stort sett varje dag. Här på YouTube uppdaterar jag varje vecka. Så syns vi igen på tisdag igen i nästa vecka med en ny video. Ha det så bra, jag älskar er jättemycket och ni är fantastiska och underbara. Och följ också gärna rekommendationerna/restriktionerna. Håll avstånd så att det händer något ofta eller ta handsprit om inte möjligt att ta till händerna. Bär gärna munskydd när ni går ut och dricka mycket vatten och smörj in med solskyddsfaktor. Så syns vi snart igen. Hej då!